Socialsekreterare sökte igen numrarnas hem utan tillstånd. بعدين اجبرت انها تروح على البيت معايا راحت هو ابتدى شيء مت من ماما واجريسيف اوكي alltså vi barn vi blev rädda. Säger Anna Almasri och hennes 16-åriga pojke Isa Almasri som tolkar för henne. Socialtjänsten i Borås anmäls nu för tjänstefel och Rana menar att socialsekreteraren har agerat långt utanför sitt mandat. Hon kom hem till oss och gick hon inom hela lägenheten och hur vi bor. Och de gick in med deras skor. Det var ingen respekt alls när de kom hem till oss. Isa berättar att hans mamma besökte socialkontoret i Borås för att hämta en ansökningsblankett för ekonomiskt bistånd. Utan förvarning ska socialsekreteraren ha insisterat på att följa med hem med avsikt att inspektera deras bostad. Mamman som var ensam då kunde inte reglerna och menar att socialsekreteraren förbjöd henne att använda sin telefon under tiden. Ja, vi respekterar vem som helst också, hon är ansvarig över oss och som socialsekreterare. Men efter det som hänt så ångrar vi oss väldigt mycket också. Familjen Almasri har nu polisanmält händelsen och vänt sig till justitieombudsmannen. Socialtjänsten i Borås svarar att man inte kommenterar enskilda ärenden men förklarar att hembesök kan vara nödvändiga när man utreder rätten till bistånd. Ett hembesök kräver alltid brukarens samtycke och för inte genomföras på ett sätt som kränker personens rättigheter enligt regeringsformen och Europakonventionen. Om man inte får samtycke ska hembesök inte genomföras. Norbolad, Bifira Huharad.